Hej Torbjörn. Hej Peter. Trevligt att du är här. 2,5 år sedan var det ju sedan vi tog första spadtaget. Det här var ju Blendify Learnings första kurs när vi tog fram en kurs som skulle hjälpa pannoperatörer att bli certifierade. Mm. 2,5 år. Åren går. Åren går. Det som bland annat har hänt under de här åren, det är ju att Arbetsmiljöverket faktiskt har flyttat fram certifieringsdatumet. Ja. Så nu är det ju nästa år. Mm. 2022 i december för alla kategorier. Ja, det är bra det. Vi har valt att ta fram 3 varianter på den här kursen för att möta nu de kategori 3 och 4 operatörer som också behöver certifiera sig. Kursen har haft många kunder genom åren. Vi har ju haft förmånen att tillsammans bland annat utbilda alla E.ONs pannoperatörer. Stämmer. Över 100 stycken. Där vi också hade förmånen att få hålla på lite med blandade upplägg. Som vi i grund och botten tycker är väldigt bra. Där e-learningen utgjorde en grund. Där vi också designade en förstärkningsdag tillsammans utifrån hur operatörerna hade svarat på frågor. Det var ett häftigt sätt att kunna använda tekniken för att se vilka frågor som var svåra att besvara. Och sen designade vi utifrån det. Och sen har vi kontinuerligt under de här åren utvecklat kursen. Men just det här utvecklingssteget vi gör, kan inte du berätta lite grann om vad vi har gjort för att få till de här 3 versionerna av kursen? Mm, jo. Det första vi gjort är att vi har kompletterat själva utbildningen med lite mer teori. Framförallt har vi lagt till om mat och vatten. Just det. Lite fler av olika typer av pannor. Vi har förstärkt kursen även med olika situationer som kan inträffa i det dagliga arbetet för en pannoperatör och hur han ska agera i de situationerna. Och sen har vi för att kunna göra kursen med de här olika inriktningarna, kategori 2 och 3, 4, så har vi justerat frågorna. Just det. Så att de harmoniserar bättre med den kategorin man ska träna sig för och skriva det provet. Det ska bli väldigt, väldigt spännande att se. Mm. Det är ju alltid kul att lansera nya kurser, för det är då man faktiskt får svar på hur rätt eller hur fel man hade. Ja. Innan vi avslutar, kan vi inte prata lite bara kort om lärdomarna? Om vi kan skicka med någonting, lite medskick till kommande operatörer. Ja, största lärdom vi har fått de här åren, det är då att certifieringsprovet i sig, oavsett om det är kategori 1, 2, 3 eller 4, är ganska omfattande. Det handlar ju om närmare 70 frågor man ska svara på då. Och väldigt mycket olika saker man ska behärska och ha kännedom kring då. Så att det gäller att ta det seriöst för vad det är och inte ta det alldeles för lätt på det. Det är väl vad den erfarenheten vi har fått då. Mm. Och när det gäller alla övningsfrågor i kursen då, så gäller det att försöka förstå lite grann varför just det där svarsalternativet eller de svarsalternativen är rätt som är rätt. Mm. Inte just att bara lära sig att det där var rätt på den frågan och så vidare, utan just det. Lite den bakomliggande teorin bakom frågorna. Så att, det har ju visat sig att det underlättar ju extremt mycket för att klara det här certifieringsprovet sen. Mm. Härligt! Kul att få köra en utvecklingsdag med dig. Ja, nu samma. Kör vi vidare med ny utveckling för kommande operatörer. Mm. Tack och hej från oss. Hej då!